3 Master Crow öppnar kvickt, har fångat upp 4 Bullion, galopp för 6 Barkirius Mingo. Långt ut provar också Robert Berg med nummer 8 Digital Archive, men har inget övertag på nummer 3 Master Crow. Så testar Berg rejält ingång till första kurvan. Kommer han till ledning? Det är en offensiv satsning från Robert Berg och den bär frukt. Det gjorde den verkligen. Han gav sig inte. Och sen har vi det här som vi pratade om tidigare också. Det är open stretch på OB. Det är kanske inte värt att svara, så Peter Ingves valde att släppa. Men vad händer nu? Ja, nu det har gått undan ordentligt här från start i alla fall. Så att jag tror inte att Peter Ingves kommer göra så speciellt mycket just nu i alla fall. Och Digital Archive är ju en väldigt bra häst också när han står på benen. Det första starten sedan mitten av november månad för Digital Archive. Har täten med mindre än 2 varv till målet, men det är 500 meter efter 1.09,5. Positionen som heter i andra spår till 4 Bullion, 2 invändigt, alltså 3 Master Crow, 3 på innen, 2 Nancy America, 2 i andra spår, 1 Heartbreaker VS, 4 invändigt, 5 Nakoda Goy, sist i andra spår, 7 Emir Labrous, sist på innen nummer 9 Valokaya Hindö. Och Digital Archive i sin återkomst på travsedan, han är pigg. Ja, frågan är om han är kanske lite i det piggaste laget. Han ligger på ganska mycket här, ser det ut som i alla fall, men han dämpar ju också nu tempot ordentligt här, Robert Berg, så att det kan vara lite synbilla. Han ser i alla fall väldigt pigg och fin ut så här länge. Nu valde Björn Goop att köra fram med Heartbreak i VS och ta över utvändigt ledaren från nummer 4 Bullion, som också tränas av Robert Berg. Det här är ju en väldigt stark häst, men ser ut att ha lite problem med travet. Och såg du vem som smet ut från invändigt läge? Robert Bergs son Niklas Westerholm, alltid på hugget, ut i tredje ytter med 5 Nakoda Goy. Ja, det blir ju perfekt för honom, tredje ytter och... Ja, det är ju ett långlopp det här, så att nu kan han sitta där och vila sin tid. Det går... Man ser att Robert Berg brottas lite med nummer 8 Digital Archive där i ledningen. Så att, inte så lite heller. 1500 meter efter 1.14,7. Från 24 andra 500-ringen till 14.4 tredje 500-ringen. Ut nu på slutrundan. Ledning för 8 Digital Archive. Och hur mår Peter Ingves som sitter som 2 invändigt med 3 Master Crow? Ja, jag tror att han mår ganska bra i alla fall. Om Robert Berg och Digital Archive bara kan försvara sig fram till upploppet, så kommer det bli perfekt här för Peter Ingves. Så att jag tror att han visar. Är han en typisk open stretch häst, Master Crow då? Nej, men nu har det ju blivit som det har blivit, så att bättre kan det inte bli för tillfället i alla fall. På gång då i tredje spår, 5 Nakoda Goy med, där bakom också nummer 7 Emir Labrous. Kraftfullt angrepp från nummer 5 Nakoda Goy. 2000 meter efter 1.14,8, det är 3 hästar i bredd, kort före ingången till slutkurvan. Och löser det sig för nummer 3 Master Crow, som återfinns som 4:e. Digital Archive lyckades ta emot nummer 1 Heartbreaker VS. 5 Nakoda Goy finns som 3:e, Master Crow ute i andra spår. Finns som 4:e, galopp däremot för 7 Emir Labrous. Det är Heartbreaker VS som leder före 5 Nakoda Goy. Och då är frågan, vad kan Master Crow i spurten? Först in på upploppet kommer det ett Heartbreaker VSR i ledning före 5 Nakoda Goy. 3 Master Crow har fått upp unga på allvar och han hämtar in meter för meter med några nummer 1 Heartbreaker VS mitt i banan. Nummer 3 Master Crow, han hinner dit, han vinner med nästan en längd. Ja, det var en otrolig spurt av Master Crow, Peter Ingves får vi säga. Det gick för fullt, alltså hela